Felix recenserar. En dag var Felix, den arge filmrecensenten, ute och gick i skogen. Det var sommar och alla skogens fåglar kvittrade. Felix var så glad, för han var äntligen ledig och slapp titta på dåliga filmer hela dagarna. Men just när allt verkade så skönt och fridfullt, hände något märkvärdigt. Va? Jag är tecknad och det ser för jävligt ut. Alltså, vad fan har hänt? Åh nej, jag måste vara i en Dingo Pictures-film. Fan, jag måste sluta kolla på de där dåliga filmerna. Så vad fan är det här? Var inte rädd, Felix. Goldie! Vad fan gör du här? Och var är jag någonstans ens? Just nu är du i limbo. Min herre har bestämt sig för att bjuda in dig till en resa genom hans underjordiska rike. Jag är här för att visa vägen. Kom! Ja. Det här är ju bara den vanliga studion. Nej, det här är helvetet. Nog för att jag filmar i en sunkig källare, men helvetet är väl lite att överdriva. Ja, men vad förväntar du dig egentligen? Det här är Dingo Pictures lågbudget helvete. Ja, du har en poäng där i och för sig, men vad fan ska jag göra här? För att bli fri från helvetet måste du ta dig igenom alla dess 9 cirklar. Du har redan tagit dig igenom limbo, den första cirkeln. Och i varje ny cirkel finns en ny utmaning. Se där! Där är den första! Åh, nej! Först när du har sett varenda Dingo Pictures-film du har kvar så blir du fri. Ja, jag ångrar mig. Det här är fan helvetet. Lycka till! Hej och välkomna till helvetet med mig, Felix recenserar. Om jag inte recenserar varenda Dingo Pictures-film jag inte sett innan så kommer jag inte härifrån, så det är väl bara att sätta igång. Det är 2 år sedan jag recenserade någon av deras filmer senast, så vi börjar med en snabb recap. Dingo Pictures är ett tyskt filmbolag som gjorde en massa värdelösa tecknade filmer på 90-talet och början av 2000-talet. Nästan varenda en är en rip-off på en mer känd film som Lejonkungen, Tarzan och till och med Kikkis expressbud. Av vad jag kunnat hitta så består Dingo Pictures av 3 personer. Ludwig Ickert och Simon Greis som animerar skiten och Roswitha Haas som skriver berättelserna. Roswitha Haas har dock inte begränsat sig till filmerna. Hon har också skrivit barnböcker som den här bokversionen av Djurens konung. Jag förstår typ 0 av själva texten, men den verkar handla om en lejonunge och en panter som blir vänner. Sen hittar de en smält orm som puttar ner dem i en håla full med diamanter. Det verkar dock vara en annan tecknare till böckerna, så bilderna har inte den klassiska Dingo Pictures-stilen. Vilket är en liten besvikelse. Det sjukaste är egentligen att det finns Dingo Pictures-böcker överhuvudtaget. De har också gjort spel som den här CD-ROM-versionen av Goldie, som någon stackare betalade 1 krona för och skickade till oss. Allt man kan göra är att spela Memory, lägga några sketna pussel och måla olika motiv från filmen. De orkar dock inte rensa bilderna från artefakter, så när man försöker skriva ut sitt mästerverk får det såna här vita linjer överallt. Vill man ha ännu mer kul kan man också titta på filmen i en liten tecknad TV, och den är till och med i sämre kvalitet än vanligt. I trollskogen härskade en spänd tystnad.
Alltså vilket jävla mög. Jag har inte ens betalat för den här och jag känner mig ändå skämmad. När Dingo Pictures först började sin kamp för att förstöra barns liv så hade de faktiskt ett annat namn, nämligen Media Concept. Alltså, har ni någonsin hört ett mer intetsägande namn? Antar att de redan då ville vara så anonyma det bara gick. Filmerna de gjorde under det här namnet finns inte ens på deras hemsida, så de var antagligen inte särskilt stolta över dem. Kan ni tänka er det? Dingo fucking Pictures! Kolla på en av sina filmer och tänkte, nej, det där håller inte riktigt måttet. Men det här däremot, utsökt kvalitet! Jag kommer troligen inte recensera de här filmerna, för de är extremt svåra att få tag på. Och de har så vitt jag vet aldrig dubbats till svenska. Som tur är har ett par VHS:er på tyska hittats och filmerna har lagts upp på YouTube. Till exempel deras tolkning av Perseus från 1992. Förbered er på en riktigt rare Dingo Pictures deep cut. Oje, oje. Aber bevor Medusa wusste, wie ihr geschah, schlug ihr Perseus das schreckliche Haupt an. Ja, jag förstår varför de skämdes över det här. En intressant grej är att de har många fler bilder till varje animation här jämfört med deras senare filmer. Men jag vet inte om det gör saken bättre. Det blir bara en annan typ av mardrömsmaterial. Som det här till exempel. Många av deras filmer har dock dubbats till svenska och av dessa har jag recenserat 8 stycken. Goldie, Wabu, Ringaren från Notre Dame, rest in peace, Pocahontas, Djurens fotbollskamp, Hercules, Balto och Djurens konung. Det spelar ingen roll hur många man ser, de hittar alltid nya sätt att förstöra ens dag. De plågar ens ögon med såna här missfoster till karaktärer, de dödar Komo, min favoritkaraktär genom alla tider, och värst av allt, de lovar att den här ekorren ska heta Vyschel. Ett fantastiskt namn, och sen döper de den till fucking Pjuske. Pjuske? Det är ju för fan ett läte, inget namn. Hade man kunnat hosta med röven, hade det varit ljudet som kom ut. Och det var antagligen det som Hitler sa till folk när de nös. Achoo! Pjuske! 8 fall av cinematisk misshandel har jag överlevt, och det var bara början. Nu ska jag ta mig an de sista 6, och först ut är Toys. På omslaget har de skrivit leksaker som att det vore undertiteln på filmen. Och när man startar filmen så är undertiteln Toys. Födelsedagspresenten. Man kan ju nästan tro att det här är en serie i flera delar. Toys, leksaker. Toys, födelsedagspresenten. Men nej, de har bara varit inkonsekventa med titlarna. Och absolut ingen är förvånad. Filmen börjar med något jävla sitcom-intro där de zoomar in på ett hus. Eller snarare mot en del av taket. Och sen stiger vi in i en jävla utställning av mardrömmar. Åh nej! Håller med! Det här är ju deras rip-off av Toy Story, men istället för att sno karaktärerna rakt av, som de brukar göra, så har de skapat sina egna. Det var fan ingen bra idé! Varenda karaktär i den här scenen ser fucking vidrig ut. Vi har en levande telefon, en skateboard med keps och solbrillor och en talande kudde! Fan vilka mardrömmar man hade fått av den som barn. Än när du inte tittar så får din kudde en mun så den kan bita av ditt huvud när du sover. Där finns också ett Gameboy med en jävla joystick. Game over! Pep Gameboy-spelet Charlie Chip. Snälla säg att det inte bara är jag som ser vad jag ser just nu. Game over! Game over! Bara sluta vifta med den för fan. Och slutligen har vi Pino som ser ut som en blindtarm i en kroppstrumpa. Jag undrar också varför det står en kratta och en spade i bakgrunden i den här ungens rum. Brukar han leka trädgårdsmästare inomhus eller? Och varför ligger det en gigantisk campino på golvet? Och varför har han ett porträtt av en ko på väggen? Är det en familjemedlem? Och vad fan är det här? Det är bara 2 timmar till den lilla pojken kommer hem från lekskolan, förklarade gosekudden för honom. Och nu är det bara 2 timmar kvar innan de här jävla filmerna är över. Sa Felix. Låt mig vara. Du kan nog inte komma över att din tid som favoritleksak snart är över. Okej, vilken rubbad unge skulle ha det där som favoritleksak? Han ser ut som satans utpissade njursten för fan. Det blir annorlunda för oss alla efter idag. Inte bara för Pino. Shit, vad är det som ska hända? Kommer ungen slänga alla leksakerna på soptippen? För det är vad jag hade gjort ifall det här var mina leksaker. Nej, han ska få en ny leksak. Och så leker den lilla pojken säkert bara med sin nya leksak och låter oss samla damm. Varför försvinner blänket i hans brillor lite då och då? Ska det föreställa att han blinkar? Han kommer inte ens att titta åt dig.
Och hans mor kommer att ta vara på tillfället och kasta bort dig. Du är sliten och ohygienisk, säger hon alltid. Ungens mamma är ju fan iskall. Hon har alltså gått in till de här levande leksakerna och bara: du är äcklig och ohygienisk. Efter Kalles födelsedag, ja, då går du fan i soporna. Så ringde det på dörren. Oj, nu kom han visst redan. De där två timmarna gick jävligt fort, ja. Han sprang direkt in i rummet där födelsedagsbordet stod dukat och där presenterna låg. Ja, kan verkligen se honom framför mig. Precis som i Toy Story ska ungen nu få en leksak som han kommer leka med och glömma alla de andra. Ja, det ska bli jävligt intressant att se vad deras svar på Buzz Lightyear blir. Och när den lille pojken öppnade kartongen visade den sig innehålla en helt ny babydocka. Ah, okej. Okay. Så deras Buzz Lightyear är en bebisdocka med kräk på tröjan, ögon som är hudfärgade halva tiden och ett infernaliskt skrik. Hans föräldrar måste ju verkligen hata honom. Grattis min son, här får du en demondocka som kommer skrika på dig tills du får tinnitus. Om du är riktigt duktig så kan du få jonglera med köksknivarna efter maten. Han är iväg och lek med din demondocka nu. Från och med nu har pojken bara tid för mig. Och så välter han tornet. Och hela bilden blir gul, förutom den klassiska Dingo Pictures-kanten. Bingo! Den där tingesten ser ut som om den kommer att gå oss på nerverna. Det kan man ju lugnt säga. Det låter ju fan som att den behöver en exorcism. I cast you out! Unclean spirit! De börjar planera hur de ska bli kvitt dockan. Och nu undrar man ju vad de tänker göra. Ska de skicka tillbaka dockan till affären? Eller skicka den till något barn som inte har leksaker? Eller... Vi kan strypa honom med min telefonsladd. Nej, de ska fucking mörda honom. 10 av 10 barnfilm right there. De sansar sig dock en aning. Vi pratar med Pampa imorgon bitti. Han tar nog sitt förnuft i fånga. Och slutar vara pojkens leksak, eller va? Leksakerna såg skeptiska ut. Ja, jo, de här träklossarna skulle jag verkligen beskriva som skeptiska. Sen går alla och lägger sig, utom Pino som sitter uppe och är ledsen. De önskar säkert alla att jag försvann. Pino beslutade sig för att gå sin väg och aldrig någonsin komma tillbaka. Gillar verkligen hur glad berättaren låter när hon säger det. Pino beslutade sig för att gå sin väg och aldrig någonsin komma tillbaka. Pino går också från glad till ledsen här, så hör han berättaren. Felix var ute och gick när han plötsligt bestämde sig för att ha ett maraton med Helena Bergström filmen när han kom hem. Men vad fan, nej! Nu får de andra se om de kan klara sig utan mig. Han får akta sig. Det finns ju en massa hemska varelser ute mitt i natten. Som här. Det här är istället där Wabu bor. Han blir sen jagad av polisen eftersom... Ja, det finns ingen förklaring. Och vet ni vad? Jag bryr mig inte ett piss. Jakten tar dock slut när... Han snubblar på ett bananskal. Det finns verkligen inga bottennivåer som de inte kan tänka sig att sjunka till. Okej, så det här är en värld där soptunnor lever och skrattar som fucking seriemördare. Och nu närmade sig även råttorna. Nej, de ligger stilla i varenda bild man får se av dem. Och de ser ut som potatisar med huvud. Gatlyktan kände medlidande med stackars Pino. Alltså, finns det något som inte lever i den här filmen? Snart kommer vi säkert få se om de har ett djupt samtal med trottoaren och blir kär i en petflaska. Vad som helst kan ju fan hända här. Gatlyktan kände medlidande med stackars Pino. Ja, jag bara. What the fuck is going on, dude? Jaja, han blir rädd för psykopatsoptunnorna och kutar hela vägen till soptippen där han får en viktig insikt. Jag hör visst hemma på soptippen. Om jag bara stannat hemma. Han grät sig långsamt i sömns. Alltså, vad är detta för jävla deppigt skit? Pino grät sig själv till sömns. Precis som du ska göra ikväll, mitt barn. Nästa dag har de faktiskt lyckats centrera fönstret de försökte zooma in på tidigare. Han får hålla in den blå. Så är det bara så. Nästa morgon gned sig leksakerna sömnigt i ögonen. Med vilka händer? Ett ovanligt ljud hade väckt honom. Alltså fy fan, tänk att väcka sig det där varje morgon. En sekund in och dagen är förstörd. De upptäcker att Pino är borta och ordnar direkt en räddningsexpedition. Du, Charlie Chip, du känner ju till hur man tar upp jakten på någon och äventyr och sånt där, så du får ta över kontrollen. Och hur blir det med mig? Nixon Pixen, du stannar här. Wow, man fattar ju varför skateboarden är den coola karaktären. Nixon Pixen. Så nu rullar hela Team Pestböld ut för att rädda Pino. Samtidigt på soptippen har Pino vaknat igen. Pino gnuggades i ögonen. Det
Det där är ju precis som jag varje morgon. Under tiden letar räddningspatrullen efter Pino, men hittar honom inte. Så de ringer till kudden, som på något sätt lyckas svara i telefon när en fucking leksakstelefon ringer till honom. De har alltså inte hittat honom! Och nu vill ni väl alltså skjuta skulden på mig? Låt mig vara i fred. Alltså man vill ju fan köra in en ishacka i varje öra snart. Jag behöver inte gå djupare ner i helvetet, jag har ju för fan redan nått botten! Sen rullar de förbi det här staketet med en massa klotter på. We love chicken! Power to all rabbits! Riktigt hårda gäng som varit framme här alltså. Och de hittar till slut Pino på soptippen. Pino! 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 Hade det där gänget kommit emot en hade man ju för fan sprungit för livet. Här ser du rätt intressant ut. Betyder det att du menar att jag ska stanna här? Ni vill alltså inte att jag följer med hem igen? Ja, vi kom hela den här vägen för att säga att det var bra att du stack. Kom aldrig tillbaka! Jaja, nu är hela gänget samlat igen. Alla är glada och de säger till skrikdockan att snart är hans skrikvälde över. Nästa år fyller han år igen och då får han en ny leksak. Vänta bara och se. Och sen bara slutar filmen. Eller ja, bilden är svart i en hel minut och sen slutar filmen. Så det där var Toys. Dingo Pictures når hela tiden nya bottennivåer. Och den här gången överträffar de sig själva när det kommer till karaktärsdesignen. Varenda karaktär ser fucking vidrig ut. Det är så illa att spyan på dockan ser bättre ut än själva dockan. Utöver det så är det en rätt händelselös film. Så det är långt ifrån den mest minnesvärda filmen de gjort. Men det är ju en kaffefläck på vägen här, så filmen får 10 av 10. Okej, vilken är nästa? Mästerkatten i stövlarna. Det här är då deras tolkning av Mästerkatten i stövlar, som de har döpt till Mästerkatten i stövlarna. Ingen bra början när de inte ens kan få rätt på titeln. Som vanligt säger dock berättaren rätt i själva filmen. Mästerkatten i stövlar. Man tycker att han och de som gjort omslaget kunde haft lite bättre kommunikation. Eftersom de tagit sig tid att rita en ny bakgrund visar de först den i helbild, sen i närbild och sen klipper de till en annan del av fältet. Med exakt samma bakgrund. De har dessutom ritat en kvarn och en ny fågel. De gick ju verkligen all out här, alltså jag känner knappt igen er Dingo Pictures. Berättelsen börjar hos en mjölnare med 3 söner och ett konstant voice crack. Ja, bonde, det är en god skörd i år. Oj, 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 vad jag har blivit gammal. Han låter ju fan sjuklig på riktigt. Det kanske var så att röstskådespelaren höll på att trilla ihop och dö och de bara, där har vi det. Bara fortsätt, alltså det här är guld. Nu är det bäst att jag delar upp mina ägodelar mellan er. Och detta gör han då eftersom att han inte orkade lyfta en säck. Nej, den dagen jag inte orkar lyfta den säcken, då vet jag att jag har max 20 minuter kvar att leva. Du Karl, min äldste son, du får kvarnen här. Min näst äldste, du får åsnan. Åsnan låter ju fan som att den kommer dö innan gubben gör det. Hans, som är hans sämsta son, får dock bara en katt. Så då var arvet uppdelat. Fast ska inte någon av dem få ärva huset de bor i? Jag antar att vi får bo här alla 3 då, eller? Nej du, det tar jag fan med mig ner i graven. So long, bitches! Ja, det är väl fint att du följer med mig, men vad ska jag göra med dig, din dumma katt? Vänta, har han redan ärvt katten? Så dog pappan direkt efter han delat upp arvet? Man skulle på sin höjd kunna göra en pälsmössa av det. Pälsmössa? Den där rösten. Det är ingen katt. Det är Wabu. Eller ja, den har exakt samma röst som Wabu. Fick de bratt slut på idéer här eller? Tycker du verkligen att den här filmen förtjänar mitt absolut bästa? I och för sig en rätt bra poäng. Jaja, så Wabu-katten kan tydligen prata och den började inte göra det förrän just idag. Jag ska nog se till att du inte svälter ihjäl. Alltså har jag blivit tokig eller? Jag tyckte precis att katten pratade. Han bara går iväg medan han säger det. Shit, katten pratar. Jag håller på att bli tokig här alltså. Jag behöver bara en säck och ett par stövlar. Sen kan jag visa mig för folk. Ja jo, för sen kommer ju människor köpa att du är en av dem. Mina sista slantar går till ett par kattstövlar. Här är skolmakare, kom hit. Jaha, så nu ska han lägga det sista han äger på att köpa stövlar till sin katt.
Hade det här varit i nutid hade det lätt kunnat bli ett avsnitt av Lyxfällan. Du äger ju inte en spänn och ändå har du köpt kattstövlar för 10 000 kronor. Hur fan tänkte du nu? Jag vill helst ha knallröda stövlar. Okej, okay, ingen annan som ska säga något. Ah, okej, okay, så de lade in transition-effekten för sent. Antingen det, eller så lämnar de utrymme för oss och skrattar åt hur tokig katten är. Jag vill helst ha knallröda stövlar. Ja, men skratta då för fan! Nå, hur ser jag ut? Ungefär som en katt med stövlar. Honom skulle man vilja ha som second opinion när man är i klädaffären. Ja, men hur ser jag ut då? Ja, som en person med kläder. Jaja, kattjäveln sticker iväg och gillar en fälla för stampe från Goldie. Och Goldie ser allt, men gör inget för att rädda sin vän. Hon har ju fan inget hjorta. Hans fälla funkar såklart, och animationen här, ja, den fångar ju verkligen hela Dingo Pictures animationsfilosofi. Man skulle ju kunna avfärda det här som pissfult, men då har man inte förstått vad de försöker åstadkomma. Den snygga animationen finns ju mellan raderna. Mellan de här två bilderna så drar katten i snöret, säcken faller ner och kaninen fångas. Man måste helt enkelt tänka lite längre och se saker som inte finns där för att uppskatta den konst som Dingo Pictures faktiskt skapar. Sen sticker han till kungens slott som måste vara pyttelitet om en katt kan nå halvvägs upp till taket. Det snyggaste är dock den här fontänen. Jag menar, vad ska det här föreställa? Vatten eller en jävla elefant? Han kommer in i den här jävla tragedin till tronrum och ger kaninen till kungen. Min herre greven har befallt mig att överräcka denna gåva till er. Jävlar, de visar verkligen upp Stampes döda kropp. Hej alla barn, kommer ni ihåg er favoritkanin Stampe? Det här är han idag. Åh, en kanin, en härlig stendöd kanin. Va? En härlig stendöd kanin. Åh, vad jag älskar kaniner. Särskilt när de är döda. Det är det bästa tillståndet för en kanin. Ta den här förträffligt fina kaninen till kocken. Jag är högvärdighet. Okej, vad är det som har hänt med betjäntens hand? Det till höger ska ju vara fingrar. Men resten, vad fan är det ens vi tittar på? Katten får några guldmynt och lite mat från köket, där den här kocken med ett stekjärn fäst under sin nagel står och gör pannkakor, medan det ser ut att vara en eldsvår där bakom honom. Fast animationen rör ju inte på sig, så det är säkert lugnt. Jaja, han går tillbaka med pengarna till Hans, som verkar ha suttit och tjurat oavbrutet sedan vi sist såg honom. Och dagen därpå ska han fånga ännu ett djur. Han har lagt ett spår av korn till fällan som rapphönan pickar, och den missar varenda korn. Och trots att den tittar rakt på fällan hela vägen så går den rätt in i den. Det allra fulaste är dock att när han ger rapphönan till kungen så ler den fortfarande. Den dog i alla fall lycklig. Snyft. Man får nu se att kungen har en dotter som såklart är ritad exakt likadant som Pocahontas, Esmeralda och alla andra kvinnliga huvudkaraktärer i deras filmer. Fast med lite andra detaljer. Verkligen en mycket extraordinär katt. Vart ska du gå? Va? Ingen var på väg någonstans. Vad fan pratar du ens om? Du lovade att vi skulle ta en promenadtur. Promenadtur? Vad fan är det för jävla ord? Man säger väl antingen promenad eller tur? Nej, faktum är så finns det folk som använder ordet promenadtur. Även om det inte är så etablerat att det finns i till exempel Svenska Akademins ordlista. Så det är inte filmen det är fel på, utan verkligheten. Men nu har jag inte tid att tänka på det mer, för jag ska ut och spatsertraska en tursvängrunda. Hur som helst, som tack för att han tog med rapphönan får katten mer guld och mat från köket. Han får dock höra om promenadturen och sticker och berättar om den för Hans. Vi måste till havet snabbt. Ska det vara nödvändigt det? Hans! Hans gör ju ingenting, han bara ligger här och är helt meningslös. Så det var nog ändå ett good call av pappan och bara ge honom katten. Kattskrället har sagt till kungen att Hans är greve och nu har han en plan för hur han ska lura kungen och tro det. Du kan ju inte bara sno mina kläder. Riktigt snyggt att Hans inte har några bröstvårtor eller något kroppshår överhuvudtaget. Han är helt jävla slät. Kungen och prinsessan kommer sen dit och blir stoppade av katten. Min herre badade här i havet. Det här är inget hav, det är en liten bäck för fan. Och så kom det en tjuv och stal hans kläder. Och nu är greven i vattnet och kan inte komma upp. Gillar prinsessans reaktioner. Ooh, du menar att man kan få se lite naket? Kungen säger åt kusken att hämta torra kläder på slottet och 20 sekunder senare är han tillbaka.
Kan det inte varit en särskilt lång promenadtur de tagit? Och sen händer det här. Ta kläderna till din herre så jag äntligen får du träffa herrgreven. Det ska bli spännande. Vad hade den bilden med något att göra? Och vad fan var det för ljudeffekt? Det lät ju som att Ankan drunknade i sitt egna saliv. Så nu hänger Hans med på deras promenadtur. Och för att upprätthålla lögnen om att Hans är greve springer katten i förväg till någon bondgård. Snart kommer kungen körande förbi. Säg till honom att marken tillhör greven. Annars tar jag koll på er allihop. Det bäst vi gör som han säger. Ondskan börjar ju verkligen tränga fram nu. Och gillar också att bonden inte reagerar alls på att en katt pratar med honom. Sen dyker kingen och company upp. Bonde, kom hit! Vem äger dessa fina marken? Den store troll... Är du tossig? Okej, det här är officiellt min favoritdel av filmen. Är du tossig? Den store herr greven menar jag förstås. Oh la la, det är ett fint stycke land ni har, herr greve. Den här marken ligger väl jävligt nära slottet. Så borde inte kungen tycka det är lite suspekt att den ägs av en greve som han aldrig hört talas om. Katten gör sen samma sak vid en äng lite längre fram och kungen blir återigen mycket imponerad. Kära, någon så stora egendomar har inte ens jag. Så du är kung och äger inte ens en bondgård och en jävla äng, alltså va? Och egentligen, varför åker kungen runt och frågar massa random plebs vem som äger vad? Vad är syftet? Sen klipper vi till trollkarens slott. För ja, det finns en trollkar i storyn också. Och det ser ju fucking bedrövligt ut. Det ser ut som att det har smält och det är alldeles för färglat för att vara en läskig trollkars hem. Det här är typ som när man var liten och byggde med Lego och klossarna med färgen man egentligen ville ha till slut så man fick ta vad man hade. Han kommer in till trollkaren som ser ut att stå inuti den här kokande grytan och av någon anledning tonar ena sidan av bilden till svart och tillbaka hela tiden. Där står ett stearinljus så ska det föreställa att lågan fladdrar. Antagligen inte, men vad fan ska det då vara? Det sägs att du kan förvandla dig till vilket djur som helst. Det är helt sant. Tusen sandkorn som gnistrar så grant. Ge mig skepnad av en elefant. Jävlar ja, det där ser ut så som jag tänker mig att en stroke känns. Det här fortsätter ett tag så de får visa upp sina många djurmodeller. Tills katten lurar honom att förvandla sig till en mus. Det finns ingenting som jag inte kan klara, de dumma kattskrälle. Om du nu klarar vad som helst, kanske du kunde kommit på en mer originell trollformel än hokus pokus. Jag menar, jag kan komma på en bara nu. Funky blonky. Ja, den var mer originell, den sög, men den var mycket bättre än din. Så sug på den jävla tecknade trollkar. Ja, katten bara flyger fram med en bils animation och käkar upp honom. Jaja, så trollkaren är död, rest in peace sunkversionen av David Bowie från Labyrinth, och samtidigt har kingen och company kommit fram till slottet. Greven ska visa upp sin egendom. Åh nej, nu kommer allt att bli avslöjat. Bra att säga det när prinsessan sitter bredvid dig. Inne i slottet är det uppdukat för en stor festmåltid, så jag antar att alla tjänarna direkt bara accepterade Hans som sin nya mästare. Hur är det fatt, min dotter? Du heter ju inget. Och inte ni heller, herr greve. Förälskade. Nu låter det som att någon har fått en stroke också. Och när fan blev de kära egentligen? De träffades för en kvart sen och har knappt pratat med varandra. Du kan få min dotter till hustru och halva kungariket ska du dessutom få. Du tänker inte att det kan vara bra med en liten background check innan du lovar bort prinsessan och halva kungariket? Jaja, sen är det 10 sekunder av filmen kvar och på den tiden hinner de gifta sig och kattskrället röker en cigarr och sen slutar allt så här. 10 out of 10, riktigt grymt alltså. Så det där var Mästerkatten i stövlar, nah. Det finns många tolkningar av den här klassiska sagan, men detta måste fan vara den sämsta. Men nu vet jag i alla fall vilken låt som ska spelas på mitt bröllop. Så den får 10 av 10. Kom snabbt, Felix. Vi har ingen tid att förlora. Vischel! Jag trodde aldrig jag skulle få se dig. Jag heter Pju... Som sagt, vi måste skynda oss. Du
har redan kommit längre än han trodde. Han försökte stoppa dig. Vem? Han som inte får nämnas vid namn. Du menar Wab? För fan, Felix! Vad sa jag alldeles nyss? Åh nej, Vischel! Du var ju den finaste ekorren. Det är en sak jag måste säga dig. Jag heter inte Vischel. Jag heter Pjuske. Pjuske? Pjuske? Ja, då kan du fan dö! Så fan, vem fan dö på en jävla ekorre till Pjuske? Vad fan är det för jävla namn? Jag tror jag börjar se ett mönster här. Då är vi framme vid den tredje filmen i vår Dingo Pictures maraton, Dalmatinerna. Som antagligen skulle heta de 101 Dalmatinerna om de pallade lägga in mer än 3 av samma hundmodell. DVD-omslaget bjuder bara det på mycket guld. I bakgrunden står en hund med fucking solbriller. 2 hundar med freaky ögon spionerar och stirrar rätt in i ens själ. Det finns en vattenpöl här nere där hunden med solbriller speglas. Men den stora dalmatinern, nej, den speglas inte. Nu hade man ju hoppats att det här ska betyda att dalmatinern ska föreställa en vampyr. Och det här är deras version av Dracula, fast med äckliga hundar. Men nej, de har bara glömt rita dit det. Var det verkligen så svårt att rita dit en jävla spegelbild? Enligt baksidan ska 2 av hundarna heta Tuppfällen och Krymmel. Och om de inte heter det kommer jag bli så jävla besviken. Ni svek mig med Vischel, våga inte göra det igen. Och som kronan på verket har vi Butcher från Djurens fotbollskamp och en hundvalp som spanar in hans röv. Alltså det här måste ju vara ett medvetet val. De kan ju inte satt ihop den här bilden och inte sett hur jävla dumt det ser ut. Filmen börjar med en vy över en bondgård som har ett staket som alla djur borde kunna rymma över utan problem. Och en tupp som galar så lågt att det knappt hörs. Det fulaste är dock att man fucking ser ett linjerat papper i bakgrunden. Så det har alltså varit tecknat hela tiden! Vi får sen se de fula hundarna som filmen kommer att handla om. Är det inte idylliskt? Nej, det är det fan inte. Den här kråkjäveln är filmens berättare och han ligger alltid på exakt samma gren oavsett vilket träd han är i. Antar att han alltid har med sig den här pinnen och kör in den i trädet där han vill stanna. Jag hade aldrig trott att pricken, det är den där med fläckar på, och Kalle, det är den bruna där, skulle få valpar en dag. Mm, ja, spännande och så, men vad fan är Tuppfällen och Krymmel? Men så en dag hände det plötsligt någonting. Så vi klipper till Sverige Sover när hundvalparna är ute och leker på det här som ska föreställa en backe. Får jag vara med? Låt gå då. Först ska ni fånga mig. Och jag vill ha 10 sekunders försprång. 1, 2. Ja, men det är ändå bara att de lär barnen räkna. 27 minuter och 30 sekunder kvar av filmen. 27 minuter och 25 sekunder kvar av filmen. För att visa hur jävla roligt de har lägger de på den här sjuka djungellåten där en elefant tutar och en galen apa skrattar. Ja, man förstår ju varför det var det självklara valet i den scenen. Dalmatinerna kutar ifrån Kalle och pricken springer sen förbi några svarta hundar. Men när de andra dalmatinerna kommer fram blir de stoppade. Vi tar dem med oss. Vad kan de användas till? Till att klistra etiketter på hundmatburkar. De har säkert härliga breda tungor. Va? Fram med dem. Fantastiskt. Alltså det här är så jävla konstigt. Så om de hade haft för smala tungor, då hade de inte kidnappat dem till sin sweatshop. Eller va? Det finns ingen som kunde hjälpa dem förutom mig. Men jag lägger mig inte i. Och jag var så spänd på att se prickens reaktion på sina syskons försvinnande. Sinnessjuka jävla kråkjävel. Ja, jag hade ju kunnat rädda barnen, men jag var alldeles för upptagen med att poppa popcorn. Jag ville ju se prickens reaktion när hon upptäckte att hennes syskon blivit kidnappade och aldrig skulle komma tillbaka. När de andra valparna inte kommer tillbaka sticker pricken och Kalle ut och börjar leta efter dem. Och Kalle är inte längre sur för att han aldrig får vara med och leka. Kalle var sån. Han var inte sur på pricken. Kalle kunde ta hur mycket skit som helst från sina så kallade vänner och aldrig stå upp för sig själv. Vilken förebild han är den där Kalle. Det här trädet ser förresten för jävligt ut. Det är typ en kompakt buske av löv och sen en enda gren som sticker ut spikrakt. Ah, där fick ni ju verkligen till det. Det ser ju så verklighetstroget ut.
Efter en stund går de in på en soptipp och Kalle försöker pissa i en skål. Låt nu bli det där, min gosse. Det är bara jag som får kissa där. Konflikterna här är ju riktiga nagelbitar alltså. Vad är det här för en skojig samling? Han är omringad av mycket större hundar och bara, oj vilken skojig samling ni var då. Så skulle jag ju också reagera ifall jag blev omringad av 20 huliganer med baseballträ. Men oj vilken skojig samling ni var. Ser att ni gillar att spela brännboll. Brukar ni använda det platta racket någon gång eller? Bara jag, okej. Vi är Backstreet hundband. Va? Vi är Backstreet hundband. Backstreet hundband, alltså bara fuck off. Så ja, det här är Backstreet fucking hundband som består av Freddy som skäller coolt. Halloj partner, woof. Den skånska hunden från djurens fotbollskamp, potatishjärnan Butcher, Tramp som inte ska bygga ett stängsel för katterna och betala för det utan bara en referens till Lidio Lufsen och den här jävla styggelsen. Jag är Vackra Vera. Vackra Vera är ju den fulaste av dem alla. Hon ser extra ful ut när hon springer. Det är som ett jävla misslyckat experiment. Så vad tycker filmen är den naturliga utvecklingen av storyn nu? Att de tar hjälp av de här hundarna för att hitta dalmatinerna? Nej, Kalle ska gå med i deras band. Det är väl inte så att ni kanske behöver någon? Varför inte? Vi är aldrig för många. Wow! Får jag verkligen vara med? Suck och stonk och pusta. Nu har vi letat efter dina kidnappade syskon i en hel minut. Nu tycker jag vi går med i ett band. Som tur är kommer han på att de har viktiga saker att göra. Så de sticker ut och letar igen. Och hittar... det här. Ja, på tal om misslyckade experiment. Det här ska föreställa en katt, men det ser ut som någonting som har rymt från Tjernobyl. Jaja, de går tillbaka till vildhundarna och nu börjar de snacka om att Kalle ska gå med i bandet igen. Vill du vara med i alla fall? Om jag får fortfarande. Den här filmen går ju verkligen bara i cirklar. Och pricken? Får hon också stanna här? Kan hon något vettigt överhuvudtaget? Jag kan göra konster. Do a barrel roll. Så efter den sjuka auditionen får de gå med i bandet. Det här leder dock till fucking noll, för vi får aldrig se dem spela. Men det kanske vi ska vara tacksamma för. Vi klipper nu till den hemska hundmatsfabriken Schlappi. Och klistra, och slicka, och klistra. Jag skulle kunna snacka om bara den här bilden i timmar, men låt oss fokusera på de dummaste grejerna. 1. Det är väl helt onödigt att klistra fast två etiketter på samma burk. Högarna är dessutom identiska, men etiketterna från den ena blir gröna när de hamnar på burken och de andra blir gulröda. 2. Om de nu har en maskin som får upp etiketten till munnen på dem, varför kan inte samma maskin bara trycka fast etiketten på burken? Varför måste den biten vara manuell? 3. Är det verkligen mer lönsamt att kidnappa hundvalpar och tvinga dem att klistra på etiketter istället för att bara köpa etiketter med färdigt klister på? De med färdigt klister skulle ju dessutom fästa bättre än något jävla brevklister man måste slicka fast. 4. Direkt efter att de slickat på etiketterna tar rullbandet slut, så burkarna trillar väl bara rätt ner i golvet. Och 5. Bilden är helt avkuttad, men behöver jag ens säga det vid det här laget? Jag är törstig. Du kanske behöver lite mer stryk, va? Ja, det är ju precis vad den här filmen behövde. Lite misshandel för att lätta upp stämningen. Under tiden har de andra börjat... leka. Vi är 10 minuter in nu och hälften har varit filler. Bakgrunderna i den här scenen är dock helt jävla sinnessjuka. De ser ut som en surrealistisk konstnärs misslyckade kladdteckningar. Ju längre man tittar, desto värre blir det. Varför har det här huset en liten urgröpning? Var tar det vägen på andra sidan? Varför har det ett fönster här när det bara är en halv meter brett? Varför sitter det ett handtag på den här husväggen? Ska det här föreställa en gränd? Är detta en ytterdörr? Och i så fall, varför sitter den 2 meter upp mitt i en vägg? Och är detta Illuminatis allseende öga? Man får ju fan migrän bara av att titta på det. Från och med idag går 2 av oss ut varje dag och genomsöker 2 gator. Så nu börjar de leta och de lägger på den här epic action-musiken som gör allt spännande. En katt fräser. En hund luktar på ett ben. En annan hunds huvud dunkar som att hela skallen är en hjärtattack. Och alltihop gör absolut fucking noll för att föra handlingen framåt. Åh nej, redan så sent. Nu har vi helt glömt att leta efter de 2 små. Det är det väl ingen som behöver veta. Ingen behöver ju veta att vi glömde hjälpa de kidnappade barnen. Vilket skojigt gäng de är alltså. Nästa dag fortsätter de leta och eftersom att ingen letar på potatishjärnan Butcher går han ut och letar själv. Förresten, ser det inte ut som att hans kinder är 2 händer som klistrats fast i hans ansikte? När man väl sett det så går det fan inte att få det osett.
Bossen och Tramp sticker ut och letar, men de hittar bara exakt samma katt en gång till. Det är fucking tredje gången nu alltså. Skulle varit lite hundskall där, va? Ja, du sett nog. Då är vi fan två. Slaktaren hittar direkt fabriken där valparna är fångade eftersom att någon lämnat en jävla Aldi-kasse full med korv utanför ingången. Korvarna är till Pollux. Pollux håller ett öga på jobbarna. Och när de inte arbetar bra nog som de två nya små dalmatinerna ger han dem en riktig omgång. Och där bara avslöjar han rakt ut att valparna är här. Men Butcher är så korkad att han inte fattar att han hittat valparna. Ja, Butcher var ju inte särskilt klyftig, ja? Det är rätt illa när karaktärerna måste ha minus IQ för att inte lösa problemen i filmen för snabbt. Ja, han sticker sen tillbaka till soptippen där han hör hemma. Kul. Pollux får maten serverad för att han övervakar sina medarbetare. Nyligen också två dalmatiner. De kommer på en plan för hur de ska frita valparna och sticker tillbaka till fabriken. Och titta noga på den här bilden. Japp, den lilla fläcken till vänster var hundens nos som följde med hela vägen. Men eftersom det hamnar utanför bilden när man ser det på en 4:3-tv så sket de i att fixa det. Deras plan är att låtsas att de ska köpa en massa konserver och den funkar såklart. Denna vägen... Man framstår ju verkligen som en seriös affärsman när man skrattar ondskefullt framför sina kunder. De kommer in i fabriken och får se de kidnappade valparna. Och det fucking första hunden gör är att förklara i detalj hur deras larmsystem fungerar. På golvet framför er har jag installerat osynliga sensorer. Och när en eller annan går på dem så ramlar det ner ett jättestort nät från vinden. Nej, här får ni aldrig någon stuckit iväg. Nej, aldrig någonsin. Aj, det låter svårt. Du har väl inte medlidande med dem båda, va? Ah, du tycker väl inte synd om slavarna, va? Här ska man ju sympatisera med de svarta hundarna. För det är ju klart som fan man ska ha slavar. Det är en av de tre mänskliga rättigheterna. Mat, husrum och slavar. Och då inte nödvändigtvis i den ordningen. Man måste ju ha slavarna för att kunna få husrum och mat. Så det är ju nästan den viktigaste av dem alla. Hur stänger du av systemet? Det styrs allt sammans med sifferpanelen där borta. Det där ser mer ut som ett kasinospel än ett larmsystem. Grattis, du hittade rätt kombination. Ditt pris är att slippa jobba som en slav för all framtid. Sen går de tillbaka till soptippen och berättar vad de sett för de andra. Och för att lösa problemet bestämmer de sig för att sova på saken. Medan de andra sov gav sig pricken iväg. Vad exakt är det fågeln står på här? Tomrummet mellan gallren? Hon kommer in i fabriken direkt, trots att båda hundarna ligger och vaktar och hittar direkt valparna, som fortfarande jobbar. Får de inte vila ens på natten? De borde ju vara döda för länge sedan. Toby, Timmy! Vilket jävla trainwreck det här är! Maskinen stannar så fort valparna tittar bort. Pricken bara kutar rätt in trots att hon vet att det finns sensorer som kommer upptäcka henne. När hon fångas ser hon ut som att en demon tagit över henne. Och på en sekund har den svarta hunden både vaknat och tagit sig in här. Pricken. Pricken. Du kom precis i rättan tid. Den båda andra där, de klarar inte länge till sig. Du är oförbrukad. Mäsch till de andra. Alltså det är så jävla brutalt. Kråkan gör dock lite nytta till slut när den memorerar koden. 2, 5, 3. Det var inte något annat än simpel matematik. Du räknar inte ut något, du bara sa några siffror. 1, 2, 3. Fan vad jag är bra på matte alltså. Nästa morgon inser de andra att pricken är försvunnen och drar iväg för att rädda henne. Klar till anfall. Dramatisk skit alltså. Mest skit dock. Anfallet går ut på att de bara kutar till fabriken, springer mot de svarta hundarna och sen är de helt plötsligt inne i fabriken och de svarta hundarna är borta. Känns som att de glömde lägga in en fight scene här någonstans. De räddar ungarna, sen kommer de svarta hundarna in från ingenstans. Var fan har de hållit hus under allt det här? De lyckas utlösa larmet och de svarta hundarna fångas i sin egen fälla. Och sen bara lämnar de dem till att dö. Yay! Så slutet gott, allting gott. K-
Kalle och Pricken som ju utvecklat en sån sprakande kemi under filmens gång får sen ungar. De har bara tagit exakt samma modeller som tidigare och lagt prickar på dem. Allt slutar med att de lagt den glada låten helt åt helvete fel och ungarna använder slaktarens huvud som en jävla trampolin och hoppar jämfota aslångt. Är det inte idylliskt? Ja, man önskar att man vore där så man kunde stoppa filmproduktionen. Så det där var Dalmatinerna och inte ett spår av krymmel och typ för den. Alltså så jävla besviken. Vilken jävla skitstorm. De blev kidnappade nästan direkt och sen hände inte ett skit på 20 minuter. Det enda de verkar ha lagt ner lite tankekraft på var hur systemet för att hålla fast barnslavarna skulle funka. Och jag vet inte riktigt vad fan det säger om filmen. Men Butcher är med i filmen så den får 10 av 10. Ja, vad är nästa film nu då? Apornas kung. Inte att förväxlas med den helt annorlunda filmen Djurens konung. Det här är såklart deras synkversion av Tarzan. Och eftersom att de inte behövde komma på storyn själva den här gången så är den såklart extra lång. Mer exakt 44 minuter. Det brukar ju vara så att när de hittar på egna berättelser som i Toys så måste de slänga in mängder med filler för att nå upp till ens en halvtimme. Men kan de sno hela storyn från ett public domainverk, ja då jävlar blir det långfilm. Baksidan av den här DVDn är något alldeles extra. Den som skrev det här har bara ordbajsat det första den kom på och aldrig tittat tillbaka. Låt mig ge några exempel. Han får många vänner som de gamla kloka elefanterna, men lejonet. En dag när Tarzan är 18 år får han se människor för första gången. De beskriver också hur några apor hittar Tarzan. Fastän han är så olik deras egna ungar, mycket fulare, så tar de hand om honom. Så de hittar en gråtande unge i djungeln och bara haha, fy fan vad ful den är! Eller så kan det också vara den som skrev omslagstexten som lade till en egen liten kommentar om filmen. Filmen inleds med den här fantastiska överblicksbilden. Det är som att de bara satt sig på savannen och filmat. Planet Earth, släng dig i väggen. Vi får sen se de vuxna aporna och... ja, fy fan! De har uppenbarligen försökt kopiera gorillorna från Disneys Tarzan. Och det gick ju lite sådär kan man ju säga. 14 avklippta bilder senare får man se ett plan som flyger över djungeln. Så min skatt, snart ska du få träffa din far. Men då plötsligt... Måste säga att det här är en stark dramatisk öppning. Man känner ju verkligen med mamman här. Hon ger ungen mun-mot-mun-räddning, eller vad fan nu det här ska föreställa. Tror inte det kommer hjälpa under en jävla flygkrasch. Och sen kraschar planet så hårt att den här apans huvud börjar dunka. Tyvärr så dog dock inte Tarzan, utan apmamman hittar honom i vraket. Det här ska då vara hjärtvärmande, men titta på dem. Man är för fan inte glad att någon av dem fortfarande lever. De andra aporna gillar dock inte Tarzan. Och därför fräser de som att de vore katter. Och varifrån kom de egentligen? Apmamman gick ju ensam mot vraket och nu är helt plötsligt hela flocken där. Jaja, apmamman skyddar honom, men Tarzan har sett nog och sticker direkt för att dränka sig i en damm. Jag hade också blivit rädd om jag sett en groda med två bilders animation som lät som en jävla bastuba alldeles för sent. Eftersom Tarzan ju är mycket fulare än alla de andra kan han inte ens dricka lite kokosmjölk utan att bli utskrattad av hela djungeln. Jag tar med honom hem. Där kommer han snart lära sig att bete sig som en riktig apa. Undrar om Dragan kommer att gilla det. Okej, så alfa-apan heter fucking Dragan. Och den här fågeln flög baklänges precis också. Det är ju en fin tradition ni får vidare. Sen bara tutar en elefant från ingenstans så ungen trillar ner och knäcker nacken. Så nu har han officiellt blivit tappad som liten. Ja, lär inte bli särskilt mycket av honom nu. Tarzan. Tarzan. Och jag heter Tabor. Här var inte bara ljudeffekten försenad, de la inte på den överhuvudtaget. Så nu ska Tarzan lära sig att bli en apa. Det kan ju inte bli så svårt. Han ser redan ut som en... vanskapt apa. Den där Tarzan är ju helt efterbliven. Han kan säkert inte ens klättra. Hahaha!
Vad var det jag sa? Jaga bort honom. Hårda bud här alltså. Men måste säga att Dragan är nog den man relaterar mest med hittills. Den där Tarsan är ju helt efterbliven. Vi klipper sen till Siben Järespäter när Tarsan blivit lite äldre och lärt sig göra sitt klassiska djungelvrål. Och det är precis lika vidrigt som ni tänker att det är. Det klår ju dock inte originalet från Tarsan-filmen från 1932. Redan vid 7 års ålder har Tarsan börjat uppfinna mordvapen som han provar på sina vänner. Okej, hur fan fick den där stora pilen plats i blåsröret? Man brukar ju ha små lätta pilar i blåsrör för att de ska gå och skjuta iväg genom att man blåser. Inte fucking bågpilar. Och skrattet ifrån de andra djuren efter detta. Det är ju fan mardrömslikt. Sen ska Tarsan visa dem en annan uppfinning. Han har kommit på hur man gör ett lasso och för att visa det använder han sin vän som lockbete för en krokodil. Jag räddade dig! Från och med nu är det jag som passar dig! Om det inte vore för dig så hade han inte varit i fara till att börja med. Det är som att sparka ner någon i tunnelbanan och sen dra upp dem precis innan tåget kommer och säga: ha, nu var jag en hjälte va? Sen ska han visa upp lassot för Dragan. Alltså, hur fan går Tarsan? Det ser ut som att han alltid är på en cross-trainer. Hur som helst, Dragan fattar inte hur lassot ska användas. What? Ska han fucking hänga sig nu? Alla andra skrattar åt honom. För alla andra fattar ju hur den här uppfinningen som Tarsan precis kom på ska användas. Antar jag. Men då plötsligt... Ja, om någon kan förklara vad som precis hände så får den gärna göra det, för jag vet det fan. Lite senare är de tillbaka vid floden. Fort, Raja! Där! I vattnet! Vad finns det där? Jag kan inte se något, jag kan bara se dig! Nej! Det där är väl inte jag? Ja, men de kan inte vara allvarliga. Ja, visst är det du! Men jag ser ju helt annorlunda ut än du! For fuck's sake, de menar alltså att han har bott här i flera år, varit vid den här floden oräkneliga gånger och aldrig reflekterat över att hans spegelbild ser ut så här. Och egentligen, varför dröjde det tills han såg sin spegelbild för att han skulle inse att han såg annorlunda ut? För om detta verkligen ska vara första gången han tänker på det, så kan han ju aldrig någonsin ha tittat ner på sin egen kropp och märkt att han inte har någon päls. Och när vi ändå pratar om spegelbilder, apan har ingen. Ni var så nära att lyckas den här gången. Tarsan fick en spegelbild, krokodilen fick en spegelbild. Bara lägg till apan också så hade det inte varit ett problem. Men jag vill inte se annorlunda ut. Jag vill se ut som de andra gör. Så för att se ut som de andra aporna slänger han skit i ansiktet på sig själv. Nu ser jag redan mycket bättre ut. Nu när jag är helt täckt av skit ser jag precis ut som dig, Raja. Jag går min väg. Jag kommer aldrig tillbaka. Alla skrattar åt mig. Det har de gjort sedan dag ett. Apmamman stoppar dock honom och sen klipper vi återigen till flera år senare när hela flocken flyttar söderut, inklusive alla andra djur som bara typ hänger med aporna. Tarsan får se det kraschade planet för första gången och hittar en medaljong och sen springer han därifrån som att han blivit kutryggig. Han hittar också ett trädhus i närheten av planet som är mycket större på insidan än på utsidan. Det låter ju fan som när man löser ett pussel i Zelda. Tarsan, kom hit! Jag har hittat något! Aj! Blod i en tecknad film! Dragan försöker sen sno hans medaljong, så Tarsan hugger honom med kniven. Ändå imponerad över hur många bilders animation det där var. Det är nästan som att de försökte där. Jag har sårat honom. Jag kan inte komma hem mer. Då kommer han att döda mig. Alltså bara titta på apan när han kommer ner. Det är liksom som att han droppar ner. Det är bara en stillbild som bara blopp. I djungeln spred sig ryktet som en löpeld att Tarsan hade besegrat Dragan. Jo, det såg vi ju tydligt på bilden med den gäspande flodhästen. Och åren de gick. Vi får sen samma överblicksbild som i början av filmen, men nu med en svart ruta ner till. Och elefanternas skuggor hamnar över den svarta rutan. Tarsan sitter nu och läser. Hur fan har han lärt sig det? Vänta, gjorde han det där vrålet när han läste? Oh, vilket spännande kapitel det här var. Aj, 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 aj! Nu är Tarsan vuxen och Dragan har dött av ålder.
Han måste ju verkligen sett skitser ut ända in i döden om den minen fastnat på honom. Vi behöver en ny konung. Tarzan är den klokaste av oss. Jag föreslår Tarzan. Det får bli så. När jag tänker efter så är Tarzan en komplett idiot. Vi nominerar någon annan. Han hinner inte vara kung i mer än 2 sekunder innan någonting händer. Där nere i floden! Nu har de andra Disney-rip-off-karaktärerna dykt upp. Nämligen en professor med bröstfickor som ser ut som streckgubbar och hans dotter Jane. Min dotter Linda! Eller Linda då. Alltså, om ni ändå ska sno Tarzan-storyn rakt av, varför låter ni inte bara karaktärerna ha kvar sina namn? Alltså, va? En ficus benjaminus, en mycket sällsynt växt. Det är som att han skiter på sig varje gång han pratar. Han låter som en karaktär från Dr. Mugg. En ficus benjaminus, en mycket sällsynt växt. Han får syn på en apa som bryter mot fysikens lagar och går iväg genom luften. Synd! Jag hade velat göra ett litet experiment med dig. Ja, men typiskt. Jag som hade tänkt testa lite olika mediciner på dig för att se vilka bieffekter de har. Jag får prova på min dotter istället. Apan flydde tydligen för att den såg det här lejonet som professorn helt missar. Alltså, det här är bland det dummaste mina ögon har skådat. Tarzan skrämmer bort lejonet som fucking kryper baklänges in i skogen och professorn ber Tarzan hjälpa honom tillbaka till båten. Och det gör han så här. Ja, han bara tar gubben under armen och flyger iväg. Kan någon snälla ge mig lite blekningsmedel, för jag vill nog tvätta bort mina näthinnor och aldrig mer se någonting efter det där. Nu är vi framme, gamla apa. Han kan prata! Visserligen ett underligt språk, men det är alltid en början. Det är exakt samma språk som du pratar. Människor här är mycket vänliga. Människorna? Ja, var tog han vägen? Han är borta. Han är uppenbarligen inte den enda som är helt borta. Dagen därpå har expeditionen hittat hyddan Tarzan upptäckte tidigare. Tekniskt sett så hittar de hyddan 2 gånger i 2 olika scener, men jag slår ihop dem i samma scen här, för det gör absolut ingen skillnad. My goodness, Lord Greystoke. Minns ni honom, den försvunne engelske greven? Han har bott här, här står det. Det sista som står inskrivet är, imorgon ska det ske. Och imorgon får jag äntligen träffa min familj igen. Vänta lite nu. Lord Greystoke var ju Tarzans pappa och mamman var på väg ut i djungeln för att träffa honom. Så den rika adelsmannen Lord Greystoke bodde i en hydda i djungeln och planet bara råkade krascha precis intill hyddan. Det låter ju dessutom som att pappan visste att planet skulle krascha. Imorgon är det dags alltså. Då tar jag min rocket launcher och bara sänker planet. Sen går de iväg för att utforska djungeln igen, men de vet inte att de är förföljda. Nu kan du ta henne med dig. Den gamla apan ser inte särskilt stark ut. The fuck är det för fel på dig, apjävel? Kolla, Tarzan! Nu är det perfekt tillfälle att kidnappa henne! Så för att impa på henne gör han sitt bästa djungelvrål. Han vet ju verkligen vägen till en kvinnas hjärta. Hennes vrål är dock snäppet värre. Det låter ju som att någon torterar en vinylspelare. Tarzan! Professor Blomsteil! Alltså, hur fan pekar han? Han pekar ju med hela handen så här. Och det här är Linda! Hans hand blir bara värre och värre. Det ser inte ens ut som en hand längre. Det ser ut som en benstump som fått 5 separata fall av cancer. Professorn blir distraherad av en fucking kobra, så Tarzan passar på att kidnappa Linda. Det må jag säga var en underlig sed. Jag ska nog skriva en bok om den. Det är säkert en grym bok. Dagen då min dotter blev kidnappad av en barbarisk apmänniska och jag bara lät det hända. Jaja, trots att hon precis blev fucking kidnappad blev Linda såklart kär i Tarzan direkt. Känns väl rätt jävla otroligt när han inte tvättat sig på 20 år, men fine. Tarzan visar henne också medaljongen han hittade i hyddan. Men det är ju Lord Greystock och hans hustru. En liten grej jag undrar över dock. Vad har han haft den under alla år? Det enda stället det kan vara om man alltid har den med sig är ju hans höftskynke. Så jag vet inte om hon borde bli så imponerad egentligen. Kolla, den här har jag haft i skrevet sedan jag var 8. Vi måste visa medaljongen för pappa. Okej, så nu är det här bara ett självklart sätt att transportera sig genom djungeln. Jaja. De inser snabbt att Tarzan är Lord Greystokes son. Lord Greystoke! Det är en stor ära. Men,
Det är en stor ära. Vad säger han vad till? Alltså det låter som att någon knackar honom på ryggen efter repliken. Det är en stor ära. Sen killar berättarfågeln vid ett spagettiträd och drar en lång jävla monolog. Hela dagen försökte professorn och Linda lära Tarzan deras språk. Och eftersom han, som ni vet, var ganska intelligent, kunde de faktiskt snart förstå varandra. Men va? Ni menar inte på allvar att han har lärt sig deras språk på en dag? Ni har inte varit skygga från att göra tidsår på flera år tidigare. Så varför inte göra det nu när det faktiskt hade passat? Alltså, en dag. En fucking dag. Din familj är familjen Greystock i England. Om du vill följa med dit kan vi vara tillsammans för alltid. Ni blir en engelsk lord. Och Linda, ja, ni har ju min välsignelse. De har känt varandra i typ 2 dagar och du tänker redan att de ska gifta sig. Fast i och för sig, om den här filmen följer samma mönster som Mästerkatten i stövlarna, så innebär ju det att det bara är 10 sekunder kvar av filmen. Så jag skulle inte klaga på det. Men nej, tyvärr. Riktigt så bra är det inte. Det är 4 minuter kvar. Så faktiskt inte så illa. Under tiden är vakten ute på elefantjakt med ett muskedunder. Ett vapen som bara är effektivt på nära håll och definitivt inte skulle kunna sänka en jävla elefant hur som helst. Men han lyckas ändå fucking one-shotta 2 stycken. De har dödat Tabor sedan tog de hans betar ifrån honom. Det här gör Tarzan så bestört att han vrålar ett ledset djungelvrål. Vakten har tydligen dödat en hel jävla flock med elefanter och tagit deras betar. Nu ska man ju då tycka synd om de här vackra, ståtliga djuren, men Tabor, han såg fan ut som att han behövde avlivas. Sen är det dags för filmens episka klimax mellan Tarzan och vakten som dödade Tabor. Ja, jävlar vad fult! Tarzan landar bakom vakten och gör någon jävla round punch så att vakten flyger åt höger. För hade han flugit åt vänster hade de ju varit tvungna att flytta bakgrunden. Och det räcker såklart med ett slag för att vakten ska ge upp. Han är en bästet odjur! Där måste jag nog säga emot er, Sir Stewart. Sett från Tarzans sida är ju ni odjuret! Hela jävla djungeln dyker upp för att döda vakten, så han och professorn bara flyr och ditchar Linda. Jag hör hemma här med min familj. Och om jag stannar hos dig? Alltså den här filmen är fan en parodi på sig själv i det här laget. Först ville professor Bloomsdale överhuvudtaget inte höra talas om att Linda ville stanna hos Tarzan. Ja, jo, det såg man när han sprang direkt till båten och övergav henne. Men så segrade hans vetenskapliga nyfikenhet och han beslöt att betrakta det hela som ett experiment. Om jag lämnar henne ensam i djungeln med den här apmannen, undrar hur länge hon skulle överleva. Det ska bli intressant att se. Jaja, de får en unge och lever lyckliga alla sina dagar och sen är det slut, så det var apornas kung. Jag förväntar mig piss, och piss, ja det var vad jag fick. Och ens jämföra det här med Disneys Tarzan är ju fan ovärdigt. Den här animationen hade Disney inte ens accepterat i sina storyboards. En rolig detalj är dock att den här filmen faktiskt har eftertexter. Något som nästan inga av de svenska dubbningarna har. 2 av dem som varit med och jobbat på filmen är Armin Drogat och Wolfgang Drexler. Minst ett av dem måste fan vara ett påhittat namn. Men professorn har ju helt sjuka fingermuskler, så filmen får 10 av 10. Okej, vad är nästa film? Den här vägen, Felix. Como? Du lever! Följ mig. Jag ska ta dig till helvetets nästa cirkel. Vi är nästan framme. Nu måste vi bara ta oss över klyftan. Snart är lidandet över. Vänta, kommer. Kommer. Kommer! Nej! Nu måste vi bara ta oss över klyftan. Nej, nej, inte igen. Inte igen, kommer. Nej, kommer! Nu måste vi bara ta oss över klyftan. Det kommer att hända igen och igen och igen.
Komo! Komo, vad fan! Varför gör du så här mot mig? Okej. Jag ska hämnas dig, Komo. Nu har jag sett 4 Dingo Pictures-filmer. Jag kanske jinxar det här, men hur kan det möjligtvis bli värre? Jag menar, hur kan det bli värre än det här? Be Backstreet hundband. Sten, död kanin. Game over. Hallå i partner. Woof. Han grät sig långsamt i sömns. Jag har svårt att tro det, men är det några som aldrig slutar överraska med sin sugighet så är det fan Dingo Pictures. Nästa brott mot mänskligheten heter Svärdet från Camelot. Så nu ska Dingo Pictures skita på Kung Arthur-sagan också. Det kan ju bara gå käpprätt åt helvete, så låt oss börja plåga oss själva. Redan den allra första bilden ser ut som att de skulpterat en bajskorv. Ett totalt intetsägande slott som smälter in i bakgrunden och en vallgrav som inte ser ut att ha haft vatten i sig på 100 år. Vänta lite. Vet ni vem jag är? Oh my fuck, kommer det här vara en live action film av Dingo fucking Pictures? Är det här verkliga livet? Är det här bara fantasi? Och i vems sjuka fantasi skulle något så här vidrigt vara möjligt? Merlin, medeltidens största trollkar. Ja, den här överexponerade tjommen ska föreställa Merlin. Den mest legendariska trollkaren genom alla tider. Inspirationskällan till Gandalf, Dumbledore och typ varenda trollkar någonsin. Vet ni vem jag är? De gör ju inte legenden rättvisa om man säger så. Det här är ju bara någon SO-lärare som står i en trädgård och pratar rätt upp och ner samtidigt som han håller på att skita på sig. Och hans utstyrsel ser så billig ut att inte ens partykungen hade sålt den som Halloween-dräkt. Och de säljer den här typen av plastiga kycklingdräkter utan att skämmas. Verkligen det enda imponerande är att han kan höja sitt ena ögonbryn. Och då har vi fått vara jävligt generösa. För att de ska kunna dra ut på speltiden pratar Merlin såklart riktigt jävla långsamt. Bönder, riddare, kungar. Ja, alla bad om min hjälp. Och för det mesta hjälpte jag dem om jag nu inte hade något viktigare för mig. Det hade gått att säga det där på halva tiden. Alltså, for fuck's sake. De slänger också in såna här fula närbilder hela tiden. Det här är ju verkligen precis som i de tecknade filmerna när de slänger in närbilder på någon random fågel på ställen där det inte alls passar. Så till och med när de gör live action så anstränger de sig för att få med såna bilder. De måste ju verkligen tycka att det blir snyggt. Och ett klipp som kommer strax efter detta är nog det värsta exemplet hittills. Vad den heliga graal är ska ni snart få veta. Seriöst, vad fan var den inklispillen till för? Oh, kolla, nu rör han lite på händerna. Det får ni ju absolut inte missa. Och nu blir det tecknat igen. Det vi nyss såg var tydligen bara en ramberättelse som de klipper till då och då. Vilket antagligen är det mest kreativa beslutet de någonsin tagit. Nu får vi då se Kung Arthur. Och den vandrande cancersvulsten han rider på är tydligen en häst. Arthur är på väg genom det här havet av snor för att duellera med Mordred. Och Merlin har någon liten drake med sig som ena sekunden ser ut att vara stor som en hund och i nästa liten som en mus. Hans halsband är ju fan ännu fulare här. Det är bara en glorifierad kapsylöppnare. Då plötsligt dyker Mordred upp på en häst som om möjligt är ännu fulare än Arthurs. Och Mordred själv, ja, han är inte mycket snyggare. Det är som att hela hans huvud bara är en utväxt från hans gigantiska näsa. Hur som helst, de kastar lite kassa förolämpningar mot varandra och sen börjar de duellera med lansar som ser mer ut som polkagrisstavar. Vilken grym duell det blir när ni bara rider fram och tillbaka utan att ens försöka träffa varandra.
Och sen hände en massa annat spännande. Men det orkar vi inte rita. Japp, vi är redan tillbaka till det här. Det har ju på riktigt varit dubbelt så mycket live action som tecknat hittills. När vi till slut klipper tillbaka är striden över. Alltså, what the fuck? Mordreds huvud är nästan lika stort som Arthurs överkropp. Hur fan håller han balansen? Eftersom Arthur inte ens kan besegra det här näsmonstret i en duell så får Merlin ingripa. Du bad om du själv, min vän. Jag har sett mycket underväldigande skit i mitt liv, men det är fan inte mycket som slår det här alltså. Om Arthur inte varit så... Ja, men för fan. Tillbaka till berättaren redan. Vi fick ju knappt se en minut tecknat. Jag säger inte det här för att jag faktiskt vill se animationen. Men att halva filmen bara är den här berättaren är ju bortom all rimlig lathet. Jag måste dock säga att jag är förvånad över att de inte gör så här oftare. De hade ju kunnat göra ännu mindre jobb i alla sina filmer om de hade en berättare som bara stod i en trädgård och rabblade upp halva handlingen. Shit, jag har alltså hittat en bottennivå som inte ens Dingo Pictures sjöng till. Mer än en gång då. Men det betyder ändå att de har en standard. En väldigt låg standard, men fortfarande en standard. Merlin tar Arthur till någon eremit för att han ska kunna vila upp sig. Och medan han bor hos eremiten, som aldrig någonsin syns i bild, kommer en... vanskapt apa. Och hennes två följeslagare dit. Och Arthur blir omedelbart kär i henne. Hon heter Genevra. Guinevere är väl det man brukar säga på svenska. Det där lät mer som en klökning. Genevra. Hon är den vackraste kvinna jag någonsin sett. Jag ska gifta mig med henne så fort jag har besegrat Mordred. Du såg henne gå förbi i fjärran en gång. Hur jävla thirsty är du? För att besegra Mordred behöver han ett nytt svärd eftersom att hans förra gick sönder i striden. Hur ska jag få fram ett nytt svärd i den här trakten? Du är kung. Du kan väl gå till närmaste smed och bara be om ett? Åh nej, jag är ju bara en enväldig härskare som kan tvinga mina undersåtar att göra nästan vad som helst. Hur ska jag någonsin få tag på en vass stålpinne? Nästa stopp på resan blir såklart en annan karaktär att checka av. Morgana, som de verkar ha slagit ihop med The Lady of the Lake. Vilket är lite dumt eftersom att de två ofta var motståndare i sagorna. Men jag är skitsamma. När de kommer fram till hennes sjö gör hon en storslagen entré. Ah, fällorna blev. Så jag det. Ser du svärdet där i sjön? Det heter Excalibur. Hämta det. Okej. Okay. 1. Hur han draken dit först? Och 2. Borde inte Necrosbladen ge vika för drakens tyngd? Excalibur borde ha sjunkit till sjöns botten för länge sedan. Sen åker de inte animera när Arthur var där ute och plockar upp svärdet, så berättar han bara säger det istället. Jaja, nu har han Excalibur och är kung på riktigt. But you can't expect to wield supreme executive power just because some watery tart threw a sword at you. Shut up! Ja, allt den här filmen får mig att tänka på är hur mycket hellre jag hade sett The Holy Grail just nu. Vi får sen det här guldkornet. Men denna gång hjälpte inte Mordreds all erfarenhet och all styrka. För mot någon som bär ett svärd från Avalon är till och med den starkaste maktlös. Mot svärdet. Tror fan att repliken Don Bratt hade till slut 10 sekunder innan berättaren slutade prata, så han fick rädda det så gott han kunde. Återigen klipper vi till efter all action. För det sista vi vill ge ungarna som tittar är ju spänning. Nåd, kung Arthur, låt mig leva! Så Mordred ger upp och Arthur låter honom hänga med till Camelot. Och efter 40 sekunder animation är det tillbaka till berättaren igen. Arthur mindes sina bröllopsplaner. Efter vigseln förde jag in Arthur i borgsalen. Kan ni snälla fucking animera det här? Ni hoppade precis över kung Arthurs bröllop. Det kanske skulle vara en viktig händelse att visa. Jaja, vi klipper sen till... Camelot. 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 It's only a model. Det är nu efter bröllopet och Merlin ger Arthur sin bröllopspresent. Det legendariska runda bordet. Jag har aldrig sett en så inspirerad tolkning. Helt blown away alltså. Sen helt plötsligt ska Lancelot bli riddare av det runda bordet. Men den här tjocka riddaren med två korvar som mustasch tycker att han är för mesig och vill testa honom. Här, ta yxan och hygg mig med den i nacken. The fuck, det här kan ju vara det sjukaste hittills i filmen och alla bara skrattar åt det. Vad fan, ditt huvud går ju inte av.
Nu är det Lancelots tur att bli huggen i nacken, men kovriddaren tycker att han bevisat sig modig nog bara genom att ge honom chansen att hugga av hans huvud. Så Lancelot får joina deras klubb. Och vi klipper sen flera år in i framtiden till när han är ute och går med den skånska hunden från djurens fotbollskamp, som nu verkar ha blivit helt stum. Rest in peace, hans skånska. Han träffar det här fula trollet som ska föreställa Percival. Jag vill också vara en riddare. Om du vill bli riddare, din stolle, så bege dig till Camelot. Kung Arthur är nog dubbare till riddare utan att tveka en sekund. Oh. Ja, om allt som krävs är att man låter en snubbe med kormustasch hugga en i nacken med en yxa, så är det ju inte särskilt svårt. Så länge man överlever då alltså. 38 timmar berättarmonolog senare kommer Percival till Camelot där det pågår en turnering. Oj, vem kommer där? Du borde fråga vad kommer där. Pass på, jag jagar bort honom. Schuss, schuss, schuss. Jag har blivit helt torr i halsen och skrattar så mycket. Du skrattade inte en enda gång. Va? Sen blir det en duell mellan Percival och Mordred. Strike! Vad händer här? Det är en jävligt bra fråga. Så tack vare att han gjorde det här får Percival en plats runt det runda bordet och Lancelot lovar att träna upp honom. Och redan efter ett år var han bättre än sin lärare. Det är ju ungefär som om Dingo Pictures skulle ta in en praktikant. Efter ett år skulle han också vara bättre än sin lärare. Fast i det fallet skulle det nog fan räcka med en vecka. Efter att de på en minut klämt in svärdet i stenen också och Galla hade joinat gilden från ingenstans så började de söka efter graalen. Och alla upplevde de många äventyr. Även Galahad. Han dödade 2 drakar och 5 stridsmän, befriade 12 oskyldiga barn. Ja, jo, snälla berätta mer om alla spännande äventyr som ni kunde gjort en film av, men som ni inte pallade animera. 3 av riddarna tar i alla fall det här 1600-talsskeppet till en ö med en grotta där graalen ska finnas. Åh nej, det är ju samma grotta som i Hercules. Jag tror jag vet vad som kommer att vakta graalen. Men nej, det finns inget motstånd alls, utan graalen bara tonar fram så fort de kommer in i grottan. Nöjda och glada, du drog dem mot Camelot. Ja men, visa det då för fan. Jaja, hela cancersvulstflocken kommer hem till Camelot. Berätta, jag vill veta allt. Var är Percival och var är Galahad? Din tur, Lancelot. Jag vet inte alltså... Och medan... Men for fuck's sake, det var tecknat i exakt 33 sekunder och sen gick det tillbaka till det här. Nej, fuck det här, vi är färdiga med den här filmen. Det sista som händer är att Merlin kastar tillbaka Excalibur i sjön. Jag trodde först att jag bara missat anledningen till varför han gör det eftersom att jag inte pallar kolla mer. Men nej, det finns ingen förklaring alls till varför det händer. Han kastar inte heller svärdet särskilt långt, så första bästa snubbe som går förbi kan ju bara plocka upp det. Ja, Merlin fick sin Morgana till slut. Vänta, när fan indikerar de att de var ett par? Draken grätar i alla fall och sen är skiten över. Så det där var Svärdet från Camelot, vilket är en jävligt dum titel med tanke på att det inte alls handlade om ett svärd som kom från Camelot. Det här kan vara den lataste Dingo Pictures-filmen någonsin. Och det säger en hel jävla del. Live-action-bitarna ser typ ut som att de är filmade med en halvtrasig VHS-kamera och animationen är lika vidrig som vanligt. De har ju ritat en del nya modeller till den här filmen, men fy fan vad vidriga de är. Det är ingen överdrift att halva filmen bara består av att berätta en story i en trädgård. Knappt 15 minuter av filmen är animerad och nästan 16 minuter är bara bilder på berättaren. Så inte ens halva den här tecknade barnfilmen är fucking tecknad! En rolig detalj är förresten att kung Arthurs vapensköld enligt legenden var blå med 3 kronor på. Alltså samma som Sveriges 3 kronor. Så var kung Arthur egentligen från Sverige? Var Merlin en svensk trollkarl som levde i glömska i över 1000 år innan han fick en ny chans som barnprogramledare och bytte namn till Tobbe? Really makes you think, ha? Huh? Men den här busken är ju rätt så fin, så filmen får 10 av 10. Nu är det bara en film kvar. Så nu har de väl antagligen sparat det värsta till sist. Så vad kan det vara? Wabu 2, Pjuskes hämnd eller djurens battle royale där alla karaktärerna från Dingo Pictures får varsitt vapen och bara köttar varandra tills det bara finns blodstänk kvar. Jag är redo, så kasta hit skiten. Grisungen. Han ser inte så illa ut. Det
Detta är ju deras rip-off av Babe. En berättelse om en gris som lär sig valla får med lite talande djur i sig. En av få talande djurfilmer som inte är usel. Men hur kan de fucka upp det? Dum grej att säga kanske. Omslaget är ju dock en jävla mardröm. Grisarnas ögon stirrar rakt in igen och äter upp ens själ. Det här trädet ser ut som att någon snutit sig på omslaget. Titeln är fucking Comic Sans och den här grisens fot ser ut som Pac-Man. På baksidan skriver de att gårdshunden var förtvivlad för att grisungen levde ett så syndigt liv. Kommer vi få se grisungen köpa horor och snorta kokain eller vad fan är grejen? Låt oss köra igång möget och se efter. Det visar sig direkt att filmen har tre olika titlar. Grisungen, Grisungen Janis, som är den tyska titeln, och... Griskultingen Hoppsan. Hoppsan är ju det minsta man önskar att de sa när de såg vad de ställt till med. Allt börjar på samma bondgård som vi sett i typ fyra andra filmer och en bild på en hund som snarkar. Kukariko! Kukariko! Det där franska galanet driver mig till vansinnigt. Och den här översättningen driver mig till vansinnigt. På ingen tid alls övergår det här i en jävla shitshow. Det heter kuckelikul, försök fatta det någon gång. Du förödmjukar kungen. Vilket jävla mög, man vill ju bara släppa en atombomb på den här bondgården. Hunden stoppar dock dem innan de mördar varandra, vilket gör doktorankan från djurens fotbollskamp mycket besviken. Alex, ska du alltid förstöra allt? Jag ville så gärna leka sjukhus, men nu blir det ju inget. Leka sjukhus? Så hon är inte sjuksköterska egentligen då? Hon vill bara att de ska slå varandra blodiga så hon kan leka läkare. Åh, vad gal är det nu för? Det är ju middag. Jag måste ju se till att alla är vakna nu när grismamman ska få ungar. Visst ja, det var ju det filmen skulle handla om. Jag glömde ju nästan det när de började med 3 minuter filler. Eller menar, worldbuilding. Det är dock redan för sent. Medan de har skrikit på varandra har kultingarna hunnit födas och de är redan uppe och springer. Jag är den första. Hur många kommer efter dig? Det vet jag inte. Få se. 1, 2, 9, 13, 27. Ja, men så begåvad var hon nog ändå inte. Jo, för man är ju en jävla idiot om man inte kan räkna när man är fucking nyfödd. Ja, men vad fan, den nyfödda grisen kan bara prata flytande svenska och inte räkna. Ja, det är bäst vi avlivar den. Som gris är din uppgift att äta allt avfall och bli fet. Det gör du huvudsakligen i stallet. Så, iväg med dig! Alltså, varför är han så jävla aggressiv? Ja, nu går du och äter griseknåjävel. Och du slutar inte äta förrän du spyr. Din BMI ska över 300 innan kvällen är över, fattar du? Reglerna är dumma. Jag gör som jag vill. Sicken rebell. Men när hunden börjar skälla 2 skall samtidigt, ja då ändrar hon sig. Jag hade nog med gått och gömt mig ifall jag mötte en sån där jävla demonhund. Hej, vad heter du egentligen? Hoppsan. Så grisen heter på riktigt Hoppsan? Vem fan döper sin unge till det? Det var ett stort misstag att du föddes. Glöm aldrig det. Hon går och käkar i alla fall och sen tycker mamman att hon ska sova. Drick nu riktigt mycket och lägg dig och få en tupplur hos dina syskon. Ja, yeah, vi har snart kommit igenom en tredjedel av filmen och jag måste ju säga att storyn varit grym hittills. Först har några djur skrikit på varandra, sen skulle grisungen äta och nu ska hon sova. Ja, man sitter ju som på nålar. Vad ska hända härnäst? Lägg dig nu hos Drillo, Drulle, Bulle, Mulle, Svulle och Bengt. Och Bengt, alltså vilken jävla combo breaker. Bengt! Bengt! Låt henne vara, Margot. När jag var en liten kalv ville jag heller inte sova. Vilket röstskådespel. Man hörde ju verkligen hur det där kom rakt ifrån pappret. Så mamman låter henne gå och hoppsan kutar ut i skogen. Är det sådär ni tror att en uggla låter? Det låter ju som en jävla båttuta. Sen händer det här. Oj! Ja, för det var ju så jävla roligt första gången. Oj! Babu, babu! Ljudeffekten måste ju också ha hörts hela vägen till gården. För direkt kommer ankan och bara... Babu, babu! Alltså, det här är ju för fan värre än i djurens fotbollskamp. Da du da da, da du da da. Jag kommer nu. Bara lugn, hoppsan. Va? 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 Ankan ger henne ett plåster som i nästa bild är putsväck. Sen använder grisen klövarna som fucking händer och lossar djävulsgetens klocka.
Om du kommer bort så hämtar jag den åt dig. Så kan du ringa och så hittar husbonden dig. Mm, inte dumt. Det låter nästan som om det var jag som kom på den idén. Det var inte din idé. Det kunde ha varit det. Men det var det inte. Det kunde varit. Nej. Jo. Nej. Jo. Vilken jävla hög nivå det är på konflikterna. Så här skulle jag ju också säga ifall jag blir inbjuden till Nobelmiddagen. Och när någon av pristagarna håller tal, går jag upp och gör en Kanye och bara: tja, den här snubbens uppfinning är rätt smart och så, men jag skulle också kunna komma på den, så jag vill ha en del av prispengarna. Nu, efter 10 minuter där fucking noll har hänt, börjar de första hintarna av en röd tråd dyka upp. Du ska bara bli stor och tjock och sen ska du säljas. Varför ska jag säljas? Jag vill inte säljas. Jo, det vill du. Då hamnar du på en annan bondgård. Och där ska du själv få kultingar. Och direkt efter detta släpper de den tråden och går tillbaka till att Hoppsan går runt på gården. Spännande skit här. Hoppsan får sen dricka komjölk. Grejer som jag aldrig trodde att jag skulle få se. Och grismamman skäller ut sina andra ungar. Ni är inte alls så speciella som er syster. Ni är ordentliga små grisar. Kom ihåg vilka jävla medelmåttor ni är. Särskilt du, Bengt. Därefter ska hon lära sig franska av den franska tuppen. Men om Matilda vore fransk, hur skulle hon då låta? Mm. Och hur skulle Gertrud låta? Quack, quack. Alltså, vad är det ens vi tittar på vid det här laget? De bara går runt på en bondgård och knasar. Kan någonting fucking hända snart? Det låter quack, quack, inte coin. What the fuck is going on, dude? Men nu händer det faktiskt något. Hoppsan börjar käka av hundmaten. Jag ville bara smaka lite, men du får gärna behålla det för dig själv. Det smakar hemskt. Det är griskött. Vad i helvete? Det är griskött. Du. Hoppsan blev precis en kannibal. Det här är alltså en Dingo Pictures-film för barn med kannibalism. Alltså, vad fan är det för fel på dem? Och nu passar verkligen namnet Hoppsan. Va? Hoppsan, nu käkar jag upp mina syskon. Vad knasigt. Vad är det nu då? Alex sa att det är griskött i skålen. Struntpatt, det är bara vanlig hundmat från en burk. Det är inte griskött. Men det står på burken. Det innehåller 40% griskött. Du ska inte tro på allt som du läser. Var tyst nu. Ja, det är fan för mycket fake news i alla innehållsförteckningar nu för tiden. Man går till affären, köper en klase bananer och så står det 40% griskött. Det går ju för fan inte att lita på någon mer. Och direkt efter detta så har hon bara kommit över det. Jag vet inte hur det är för er, men om jag hade råkat käka människokött hade jag inte bara ryckt på axlarna och kommit över det. Man hade ju för fan fått men för livet. Jaja, sen ska hon hoppa runt med geten. The fuck, det bara kommer in en gigantisk golemnäv och rycker bort henne. Det var ett jättemonster, ett odjur. Det var inget monster, det var bara husbonden. Med såna jättehänder kan han ju fan vara både och. Nästa dag har de fått besök av en tvåbent gris i läderhosen. Alltså, va? Och det första han gör är att krossa alla Hoppsans illusioner. Jag heter Möller, jag är på genomresa. Och vart är du på väg? Till en bondgård? Min stackars lilla dumma gris. Vet du inte vad som händer med oss när man blir så stor som jag? Vi får åka till en annan bondgård och där får vi själva små ungar. Nej, Hoppsan, det är rappakalja. Vi får visserligen åka iväg, men bara till slakteriet och där blir vi till korv och kotletter och bacon och schnitzlar och allt annat. Nej då! De flesta blir slaktade. Så jävla brutalt! Nu när du fyllt 2 dagar ska jag berätta om den hemska verkligheten så du kan oroa dig över det tills du dör. Sen bara drar Möller och man får se en näsa med tillhörande huvud komma körandes. Han har nog bara valt ut dig idag. Husbonden måste ju vara satan själv. Han skrattar ju som en jävla psykopat. Det här är verkligen ingen bra bild av lantbrukarna alltså. Så Hoppsan och några andra grisar körs iväg till slakteriet. Åh nej, det var ett kort liv. Det här har fan tagit en riktigt jävla mörk vändning. Och en minut fyller senare så är de framme. The fuck, alltså vad? Alltså vad är detta? En jävla sönderhuggen gris, alltså holy fucking shit. Det här existerar på riktigt. I en film för 5-åringar.
Bingo Pictures måste ju verkligen hata barn. Så just, hur kan man rita en sån här bild och tänka att det blir kul för ungarna? Det här känns som att det vore en mörk parodi på deras filmer. Men nej, det är på riktigt. Alltså, jag kommer inte över det. Och hur reagerar Hoppsan på att hon precis kommit till sin avrättningsplats? Åh, så typiskt! De kommer slakta mig, stycka upp min kropp och äta upp mig. Ja, så typiskt. Och egentligen på det här slakteriet har de med både levande och döda grisar på samma ställe. Är inte det lite ohygieniskt? Tänk dig själv när du har köpt lite julskinka. Öppna den och bara, vad fan, det är fullt med lort här på. Ja, jag får väl käka den då. Nej, helt okej ändå. Jaja, vi slipper faktiskt se Hoppsan få sina lemmar avhuggna. För hon flyr direkt och lämnar de andra grisarna till sitt öde. Lyssna på dem som skriker i bakgrunden här. Det låter som att de tagit ljudet direkt från Pingu. Hon kutar hela vägen hem och stöter på Möller igen. Du ser ut som ett riktigt svin. Hon bestämmer sig för att hänga med honom och bli ett vildsvin. För det är ju så det funkar. Om en gris rymmer blir den direkt ett vildsvin. Samtidigt på gården. Tror ni Hoppsan är död nu? Du kan inte äta burkmat längre. Varför inte det? Det är 40% griskött i den, säger du ju. Det kan vara 40% av Hoppsan. Alltså, herregud, kan det bli mörkare? Hoppsan och Möller kommer tillbaka och alla blir överlyckliga. Särskilt hunden. Ja, men det var väl bra. Nu kan jag ju fortsätta äta burkmaten. Du blir inte slaktad. Fan vad nice. Fram med grisköttet. Nu ska vi festa. Hoppsan kommer med mig och blir ett vildsvin. Ja, det är nog det bästa för lilla Hoppsan. Mamma, jag följer med den här gamla gubben som bara kom förbi och startar ett nytt liv. Okej, min dotter. Lycka till. Och ni, Drillo, Drulle, Bulle, Mulle, Svulle och Bengt. När ni hör en lastbil komma så skyndar du rymma. Ja, eller så kan de fly nu istället för att gå och vänta på faran. Jaja, sen bara drar hon och lämnar dem till sitt öde. Vilken hjälte. Så det där var grisungen. Vilken jävla smörja det här var. Det finns på riktigt bara två scener som sticker ut. Men de är också några av de mest spektakulära Dingo Pictures någonsin har skapat. Under 2 minuter sitter man i total chock. Och resten av tiden är man totalt uttråkad. Men Möllers mustasch är ju riktigt jävla grym, så filmen får 10 av 10. Och det var fucking det. Det där var 6 jävla Dingo Pictures-filmer. 6 filmer fyllda med smärta. Nu får det räcka. Nu ska jag ut härifrån. Nu ska du fan få den jävla tvättbjörnejävel. Vänta! Ja, men fuck off, Merlin. Du är framme vid helvetets djup. Baste cirkel. Här vilar en ond själv. Bara genom att besegra honom kan du bli fri. Men för att göra det måste du bli ett med ondskan. Vadå, ska du förvandla mig till Wabo eller? Om du bara håller käften kanske jag kan förklara det. Ja, okej, fine. Du måste bli en del av vår värld. Först då kan du på riktigt förgöra Wabu och ta dig härifrån. Jag är redo. Wabu. Så, du hittade mig till slut. Du sa att jag skulle bli fri om jag glodde på alla de här filmerna. Trodde du att du skulle komma undan så lätt? Jag borde vetat bättre. Man kan ju fan inte lita på en jävla tvättbjörn. Kom hit, så ska jag ge dig en minnespeta. Achoo!
Därför kan han inte tillåta sig att ta mig om halsen och svänga mig blod. Och så fortsatte de. Striden varade i flera dagar och Felix kämpade mot monster och dödsrobotar och demoner. Och han räddade 437 barn från Babus ondska. Men det hade vi inte råd att animera, så nu klipper vi till slutet. Alltså efter allt det. Excalibur! Nu jävlar ska det slaktas! Du är besegrad, Wabu. Fan, ta dig, Felix! Äntligen är det över, tänkte Felix. Wabu skulle aldrig störa honom igen. Och nu kunde han återvända hem. Alla djuren i skogen var glada för hans skull. Are you happy? Are you happy? Yes, jag är glad. Men super. Vi får väl se hur länge ni är det.